Ok, du åpner iTunes, du går inn på biblioteket, min musikk, så åpner du opp den her. Lägg till i mitt bibliotek och sen om du har en skiva i så letar du upp den skivan och trycker och markerar alla ljudspår som du vill lägga till i biblioteket. När det är klart så kommer det dyka upp här. Då kan du bara klicka på dem och dra dem till din telefon. Så.